Nu är jag hemma hos mig. Jag har gjort mitt hår så här för att det är så äckligt att jag ska duscha ikväll, men jag kände att jag hinner inte duscha nu. Så ja. Jag duschade ju kroppen och så igår hos Alex, men jag har ju så här special shampoo och balsam för mitt hår, så att ja, jag kunde inte duscha håret. Men ja, nu ska jag åka till skolan. Alex är redan där. Jag var tvungen att åka hem och byta om för att jag hade ingen ny tröja. Jag köper samma byxor som jag har haft 2 dagar nu för att de är så jäkla sköna och snygga och jag älskar dem. Och who the hell cares if I wear the same pants? Liksom, ingen bryr sig. Nu drar vi. Nu är vi på sjukhuset, jag och Linn. Och jag ska ta sprutor. Eftersom att jag ska åka till USA, då måste man tydligen vaccinera sig. Så ja, det är väl typ det vi gör nu. Och vi har på riktigt gått typ längsta vägen någonsin. Så jävla. Alltså vi gick typ så här, så här, så här, så här, så här. Och vi bara, haha. Men nu ska vi bara vänta på min tur. Det är om 12 minuter har jag tid. Så ja. Alltså jag är så nervös. Så att jag är så rädd för sprutor. Alltså jag är så här, jag är nålrädd i så här armarna. Jag tog ju blodprov häromdagen. Mm. Alltså det är så ont. De tar ju i här i armen. Här ja, och det är som är tungt. Ja, och nu tror jag att jag ska ta här. Mm. Det är också ont. Och då är det så här, då är det mycket svårt att få in nålen. Då kan du bara trycka. Alltså jag tycker det är så här. You're not helping. Nej men jag tycker det är så här. Det är när man ska så här in. Alltså typ när man tar en nål så här, du vet, genom huden så är det när man var liten. Det tycker jag bara är kul. Men annars, nej. När den väl är inne då bara. Ja. Och så när de så här sprutar in så här själva vaccinet. Och det är så här svir i hela armen. Och man bara. Ser ni? Gjorde det ont? Vad vi ser ditt sår då? Han har blåst upp min hud här. Ser ni den lilla knölen där? That's okay, girl. Det är ju över nu i alla fall. That's okay. Nu är vi hemma hos Jenny. Hur känns det, Jenny? How you feeling now? Inget bra. Sluta filma mig. Aj, min arm. Nu sitter vi här. Svenskan. Och alla har fått glass. Utom Jenny, Matilda och David. För Matilda och David är veganer. Och det är ny, alltså vaniljglass och det är mjölk. Jag har laktos och jag söker fri grej. Eftersom fredag i juni springer som har en röd dag och sen så har ni slut. Hello guys! Nu har jag tagit Jennys kamera. Hon ska nu kolla sin butik i svenska. Och det ska jag göra efter henne, så taggad. Så här sitter jag i klassrummet. Sitter vi. Det känns lite så där då. Men vi kör. We let's go! Oj! Simon satt sen han såg typ telefonen och kom till bara Lane och Karl kom ihop i slutet. Han satt så igenom alla frågor och sen bara till slut vi bara Simon och rätt. Vi bara, det kommer inte hålla. Gud vad fint jag skriver. Oj. Det här var inte så fint hjärta, men det här får se nog. När hon kommer tillbaka. Min lilla finish. Nu så sitter vi här i solen och äter bananpannkakor och mango. Det är jättevarmt väder nu igen. Jag har ett vindblåst där efter min spruta. Men det är jättevarmt väder och det är fint. Och Johan håller på att sätta upp poolen där. Men vi ska flytta oss till skuggan. För att jag ser ingenting. Och det är typ största spindelnätet på den där stolen. Okej, nu är klockan, vad är klockan? 17:30. Klockan är 17:30 och vi ska åka till Ankdammen och äta middag med min familj. Eftersom att det var mors dag igår, men jag var inte hemma för jag jobbar ju. Sunne med Alex.
Men ja, så nu åker vi. Och nu har vår mat kommit. Hello. Jag beställde en, vad heter det nu då? Hello. Surf and turf. Hello, typ. Hello. Det är oxfilé, potatis och hummer. Mattis David. Och Alex har beställt en barnburgare. Den bästa. Det är svinkul. Och sen har mina syskon beställt pannkakor. Och mamma och en av mina syskon har beställt räkor. Ja. Johan kommer snart. Han kommer nu. Hans mat var där borta. Han var tvungen att göra någonting med den. Vad är det för någonting då? Det här är flankstek. Lamm och någon annan grej. Korv. Ja, och jag har liksom lagt upp själv så det är liksom fint. Mm. Det kanske ska bli så här kort typ. Nej, det är lite fasen, men jag fick gå och hämta mer sen och det gillar ju. Nice. Då kan jag få smaka en bit. Ja. Nu ska vi äta. Ja. Nu sitter vi här på Ankdammen, eller vad man ska säga. Restaurangen heter Ankdammen. Och det är bara jag och Alex kvar. Min familj gick, så vi sitter här och myser lite. Dricker vatten. Vi får inte dricka vin och inte läsk. Så att vatten. Det känns lite mer fancy än mjölk. Men ja, vi skulle bara sitta här och chilla. Prata. Ta några bilder. Ja. Ja. Nu sitter vi i köket och äter fruktsallad efterrätt. Och jag insåg att jag inte redigerat gårdagens vlogg så den inte kom upp. Jag insåg det nu och klockan är 7:50. Så att jag bara skyndar mig nu och lägger upp den. Så fort jag kan. I'm having the cozy moment with the dogs. Mm. Ja, som ni vet så är ju sista vloggdagen imorgon. Så att efter i övermorgon så kommer jag komma vanlig videos igen. Och jag ska försöka göra så ofta som möjligt. Jag ska bara säga godnatt nu. Alex sover. Så det är därför jag är så tyst. Men godnatt.